Nästa. Det första är ju konjugatregeln som gäller. Så har vi 6x parentes i kvadrat. Nej, det var inte konjugatregeln. Tyvärr. Ja, nu ser jag det. Det var inte konjugatregeln. Förlåt. Då måste vi multiplicera in. Jag trodde det var konjugatregeln. Den, multiplicera med den, så har vi 36. X upp till 2. Så har vi negativ 18xy. Och sen, jag brukar skriva under så att det är lättare för mig att se 6xy. Så, sen fortsätter jag den sista. Så 3 med 3y upp till 2. Så 3 här med. Den nästa är ju konjugatregeln. Så det är, nej! Kvadreringsregel, förlåt. Okay. Då har vi 6x upp till 2. Så 3 här är med. 2 multiplicerar med 6x multiplicerar med y. Addera med y upp till 2. Då har vi 36x upp till 2. Och då, vad händer med den här nu då? 12. Negativ 12xy. Så 3y upp till 2. Sen vi har i parentes där så har vi 36 minus 36x upp till 2. Sen negativ, negativ blir positiv 12xy. Och sen så tar vi med y upp till 2. Så den här blir 0. Den här blir 0. Vad som är kvar är negativ 4y upp till 2.